Tjena! Idag har vi en superhot. Orange Longtail Scorpion. 10 gram väger den här. Och ska vara stark, men god. Har jag hört. Vi får se. Det är Stefan L som har skickat. Tack igen. Du måste ha världens största växthus, tror jag. Var lite kommande problem med det. Vi löser det sen. Hopp. Orange. Ganska stor. Ganska fast i köttet. Ja. Jag äter middag. Papper finns. Så vi kör väl. Skål. Lite blommor i smaken. Man ska mycket att tugga på. Det är så mycket kärna. Känns. Oj, oj. Jag tar rullen på en gång. Tack. Det här var brutalt. Domna i halsen. Jag har glömt att prata. Det var en jättegod väder inte, men... Oj, oj. Jag blir lite tårögd. Oh. Nu börjar det. Jag har ont här. Så jag droppar. Och mitt nyrakade huvud. Åh, fy fan. Bränner i ansiktet. Skjuter på rätt bra i öronen. Börjar få stickningar när det händer nu. Det var det värsta i år. Verkligen ilsk bak. Och det är så svider i ögonen. Oh.
ingenting att dricka. Jag vet inte hur stark den är, men... Det börjar kännas nere i tänderna, det brukar det vara typ en och en halv eller mer. Och den tjänar att det kan börja pirra lite i armarna. Inte så farlig på läpparna faktiskt. Inte så farlig inne i munnen, men bak i halsen. Brutalt. Klöser sig på. Så jag har börjat lugna sig. Går kameran fortfarande? Ja. Jag vet aldrig mina... Den var superlåt. Lite domnade läpparna faktiskt. Jag vet inte vad smaken påminner om, men... Morugan kanske. Moruga Scorpion alltså. Jag är inne på bilen. Och... Pausa ljudet med I'm back. Ja, det var ju som sagt, det var superstark. Fin färg. Smaken var ok. Inte superblommiga parfymer. Men stark, som satan. Jag ska tippa en och en halv, någonstans där. Det här kan ju vara kul ordna kanske. För färgen. Vad man ska ha den i vet jag inte. Hemmagjord sås kanske. Det är lite svårt att prata för nu är det så här stjärn runt med tandläkaren. Det är inte lika starkt längre än det. Skjut inte öronen här så blir farligt heller. Ja, tack Stefan för den. Tack. Här kan ni en stor gryta. Blir det rätt bra dryck. Tänkte jag gå in och från studion här och dricka lite mjölk. Sen tror jag ska ta en öl. Ja, det blir inte roligare än så. Med kläderna på.
Vi hörs. Hej på dig.